Hej och välkommen tillbaka till Rikard och Klarts Betting TV med mig Ulrik Sandebäck och Oliver Bergman tillsammans med Marcus Albeck. Ja Marcus, det blev 0-0 i premiären mot Spanien. Vad är dina tankar efter den matchen? Ja, omedelbara tankarna är ju att man pustade ut när domaren blåste. Att vi lyckades klara en pinne mot en extremt duktigt lag, svår motståndare att räkna på, otroligt passningsskickliga. Så att summa summarum är man ju fantastiskt nöjd med en poäng. Sen finns det många delar att diskutera vad som kan vara bättre och så vidare. Men att vara med efter första matchen och man har mött tidigare både Europa och världsmästarna, det är verkligen något att rida vidare på. Vad säger du om, det var väl ganska väntat att vi skulle backa hem, men du är förvånad över att det blev så extremt tillbakapressat i första halvlek? Ja, det var det. Alltså jag var väldigt förvånad över sättet som, alltså vi stod så lågt. Jag tror vi måste ha varit 90-10 nästan i bollinnehav om man ser till hela matchen. Så att det var extremt. Men å andra sidan, man måste hylla det defensiva, det kollektivet, det svenska. Det är lite tråkiga, men samtidigt oerhört nyttigt att vi ser att vi kan stå så himla bra, kompakt, rätt, förflytta oss som en grupp inte över banan i sin sätt, men över vår planhalva eller vår sista tredjedel nästan. Det var väldigt imponerande. Sen självklart då hade man önskat mer anfallsspel, men man får inte heller glömma vilka man möter. Och de tappade väldigt sällan boll, vi fick väldigt sällan omställningar. När man väl fick det så var spelarna trötta och det är jobbigt att bara jaga boll. Och som sagt, under 90 minuter så, 80 minuter var det bara jaga. Så sen till slut fick vi någon chans och sen när det var en ganska bra bild kvar, då bytte vi ut åt enda hot framåt som det kändes, Alexander Isak. Hur går dina funderingar där? Nej, men jag är väl lika förvånad som de flesta över det bytet. Jag trodde direkt att det måste ha varit på grund av en skada. För jag tänkte det var det anfallsvapnet vi hade. Och det var Alexander som sög in bollen, höll den, utmanade, tog lite yta. Vilket gjorde att de sekunderna fick i resten av laget dels lyfta upp och dels andas lite. Så att jag tycker väl att även om han blev trött så var det ett vapen att ha. Man såg också spanjorerna hade stor respekt för honom i flera tillfällen när han vann boll och han hade 2-3 mot sig så smällde det inte som det alltid gör normalt sett, utan här så var lite avvaktande och han gavs lite utrymme som han utnyttjade till exempel vid framspelningen till Mackanberg där man trodde att situationen var över för han hade 3 mot sig och så drocklade han sig igenom de här på ett fantastiskt sätt. Nu har vi fått höra att det var ingen skada utan det var för att han ville in friska ben. Och det är klart att på något sätt kan man väl försvara det med att vi hade en poäng när han gick ut och vi behöll den poängen. Och det är klart att både Robin och Victor som kom in hade pigga ben och kunde löpa mer. Och, så att det synd, man kan ju samtidigt säga att det var helt fel. Nej. Okej, okay. Men då lägger vi den matchen till handlingarna. En poäng tar vi med oss, vilket är ett fantastiskt resultat om man ser till poängutdelningen sett till spelet. Då vickar vi framåt mot matchen mot Slovakien här på fredag. Det blir väl en annan typ av matchbild får vi väl hoppas, Marcus. Ja, det får vi verkligen hoppas. Där ska vi ju ha anfallsspel, vilket vi inte hade igår. Sen är det ju så att jag såg Polen och Slovakien också och Slovakien är inget dåligt lag. Många väldigt duktiga spelare och kraftfulla spelare och hårt arbetande spelare, så att det är absolut inte så att man tror att man plötsligt möter Luxemburg här nu utan det är och ska föra den matchen, så kommer det inte bli tror jag. Däremot så hoppas jag och tror att vi kommer komma lite högre upp i banan för Slovakerna besitter inte samma passningsskicklighet som spanjorerna gör. Så att då blir det lite mer ge och tagande
i både off och def, så att förhoppningsvis får vi igång fötterna även framåt på fredag. Mm. Om du hade varit förbundskapten här, har du gjort någon ändring i startelvan inför en sån här match? Men först och främst får man ju se, är det någon som har någon skada som gör att de, jag tänker på Lustig, han tog sig för ljumsken, idag har det diskuterats att det kanske bara är kramp och så vidare. Han kommer ju undersökas idag och kommer man konstatera ganska snabbt om det är en ljumskada eller om det var kramp. Mm. Är det en ljumskada så spelar han troligtvis inte på fredag. Och då får man ju se hur formationen blir. Det troliga är att Emil Kraft, duktig rutinerad högerback, går rakt in. Spelar dessutom i Premier League och gör det bra, så han är van vid större sammanhang. Så att, det är jag inte så orolig. Nej. Sedan får man ju se hur de formulerar resten av laget. Men omedelbart så tror jag inte att han gör så mycket förändringar eller taktiska förändringar, utan jag tror att Seb och Foppa kommer ligga kvar på kanterna. Albin och Kristoffer som löpte kopiöst i mitten kommer också ligga kvar. Jag tror även att Isak och Berg kommer ligga kvar på topp. Många kritiserar Mackan när han missar chansen som han missar. Jag själv missat sådana chanser. Jag vet precis hur det är och hur det känns. Men man får inte glömma det arbetet som han lägger ner. Och det är otroligt viktigt arbetet. Både def och hans löpskapacitet. Vilket är otroligt nyttigt för Sverige. Och om man ser till första halvlek så tycker jag nog att han hade inte många bollar som han tappade. Fick han inte så många bollar, varken han eller Isak. Men både Isak och Mackan, de bollarna de fick, de förvaltade dem så bra de kunde. Och de kämpade till sig något inkast eller någon frispark. Vilket är oerhört nyttigt. Så att, jag tror att det blir samma konstellation där framme. Mm. Och vi är i princip samma startelva om det inte händer någonting med Lustig och de andra. Ja, men det tror jag. Ludde på vänsterkanten som inte har spelat mycket klarade sig bra. Ja. Nu var det väl störst hot från andra kanten med Jordi Alba som är mycket mer offensiv. Han är nästan som en ytterforward. Så det är klart att han hade det kanske något lättare än vad Micke hade det. På det sättet, men han klarade sig jättebra och både Viktor och Danielsson, förutom Danielssons luftmiss där en gång, så klarade de sig också bra och låg bra i sina positioner. Och, ja, det var stabilt, väldigt, väldigt stabilt var det. Ja. Oliver, om du ser på matchen här mot Slovakien, har du någon spelvinkel? Ja, men jag tror ju som vi har varit inne på att vi som hela svenska folket att vi kommer få se en helt annan matchbild för nästa match där Sverige måste ta lite mer initiativ och vilja spela fotboll som sagt. Och kan vi skapa så ändå heta målchanser på de 10% bollinnehav som vi hade mot Spanien, får vi upp det bollinnehavet kanske till en 50-50 match mot Slovakien, så tror jag alltså, att vi kommer skapa chanser. Sen handlar det om att sätta dit den, och när man får ett odds på 2,20 att vi gör över 1,5 mål, så kommer jag lägga ett spel där. Ja. Sen så, som jag sa, som Albuk sa, han såg första matchen med Slovakien, jag har sågat dem lite och hållit dem som sämsta laget i gruppen. De imponerade på mig mer än vilka förväntningar jag hade, så vi får absolut inte tro att det här ska bli någon enkel match, utan vi måste verkligen fortsätta på det solida försvarsspelet och laginsatser som vi hade. Men chanser kommer vi få, då handlar det bara om att sätta dit dem helt enkelt. Och att Sverige har två mål i sån här match, det känns intressant. 2-20. Ja. Yes, ja, men låter bra. Och Marcus, fortsätter du? Du fick ju in ditt första spel här på Rekat och Pats kryss på Sverige mot Spanien. Fortsätter du gå på Sveriges spåret? Jo, det är klart jag gör. Det hade jag gjort oavsett om vi torskar med 3-0 här nu, så hade jag fortsatt att tro och vara positiv till Sverige såklart. Men jag tror inte att det blir en enkel etta, utan jag garderar nog det med ett kryss. Jag fegar lite här med, som jag gjorde förra gången. Men som sagt, som Oliver sa, det är ett bättre lag än vad man tror, och de har många skickliga spelare. Och Hamsik som inte vi såg så mycket av i
i Blåvitt. Ser man ju vilken bollbehandling han har, och plötsligt så det var nästan som man tänkte att han var nog ganska försiktig i Blåvitt, han inte ville slå upp någonting, utan han hade EM i sikte. Det var väl också vad ska man säga, utsatt att det var det som var grejen, han skulle bara komma igång inför EM. Och han var också väldigt skicklig igår, sättet han vänder upp och hans lugn med boll, hans cross, han är väldigt skicklig, så att han får vi nog rejält se upp med på kvällen. Väldigt skicklig målvakt också, Drubanka. Ja, det kommer bli en väldigt intressant match och viktig match. Det är ju nyckelmatch. Alltså solklart nyckelmatch. Vi diskuterade lite förut här att en vinst på fredag så ser det ju stort sett klart ut i våran grupp. Om vi nu litar på att Spanien kan göra lite mål i sina matcher. Men samtidigt det är farligt att tänka för mycket så för tidigt. Nu är det de här dagarna som killarna har att fullständigt rehabilitera sina kroppar. De ska liksom inte, de kommer knappt träna, de som startar och spelade mest igår. De kommer, det är isbad och det är massager och det är att ta hand om små skavanker och bara se till att få så pigga ben som möjligt till fredag. Det är den enda prioriteringen, så att några mer organiserade träningar än så, det kommer inte ske, tror jag. Det minns jag från både när jag spelade och när jag var med som ledare i landslaget, att visst kommer man, jag tror idag kommer bli en ren rehabdag, imorgon kommer bli en taktisk tänk och börja diskutera slovakerna, deras kvaliteter, deras brister, och sen på träningsbanan ställer nog Janne ut gubbarna som man taktiskt går omkring och ser hur vi ska agera. Och så på torsdag, då är det dagen innan match, så att, sen smäller det. Du skulle säga det känslan, alltså när de har gjort en sån här gedigen lagis, alltså får med sig ändå det resultatet som de någonstans Sverige förväntade. Alltså vi var ju nöjda med det här krysset och verkligen lyckades med det här. Känslan är att laget liksom kommer få ju ändå en boost av det här. Nu vill de också ta nästa, nu vill de visa att de också kan anfalla, för det har vi ju visat att vi kan. Min känsla är att vi kommer få se mycket mer, alltså rent vilja gå framåt och liksom att vi kommer nästan, nu ska vi visa också att vi kan, vi vet att vi kan försvara, det har vi visat alla. Nu ska vi också visa att vi kan gå framåt och det tror jag vi kommer få se på motståndaren mer aggressivt. Jag håller med dig också. Det är klart, som jag sa innan där, det är ju något helt annat när man har en motståndare som inte är fantastiskt teknisk, så som Spanien är. Och du vet, oavsett hur pressade situationen Spanien var i igår, så de här dräckskarvarna och kortpassningarna, och de spelar nästan kvadratspel ibland. Så hade de löst en situation. Och så fick hela laget jobba över till andra sidan. Och så var det samma sak. Och så tillbaka. Slovakerna är inte på samma sätt. Slovakerna är mer likt oss. Att det är lite mer irrationellt nästan. Och det är liksom inte bara handboll man rullar runt och så letar man efter en chans. Utan, så att det kommer vara ett öppnare spel. Vilket tror jag kommer passa Sverige bra. Förhoppningsvis. Jag också. Ja, men det låter ju jättebra det här. Då kan vi jobba in ett nytt fint svenskt resultat. Gärna Olivers spel då på Sverige över 1,5 mål. Det tar vi med om. Så, ja, men då, jag har ett klockrent 2-0. Jag tror att vi kommer ligga kvar defensivt bra. Ja. Vi kommer få våra chanser och de kommer vi sätta. Ja, men det låter klockrent. Bra. Då tackar vi härifrån oss idag. Så syns vi längre fram. Ja, yeah. Härligt. Tack.